Solen står högt över fälten. Vinden går lojt genom säden. Varmen vilar och väntar. Det susar och sör i träden. Idag är det bara du och jag. Idag är det bara vi två. Du är med och jag är du. Och kärleken för det hållsamma. Klockorna ringer, tid att ta ännu ett steg. Min ring glimmar på ditt finger. En kyss och sen börjar vår väg. Idag är det bara du och jag. Idag är det bara vi två. Du är med. Och jag är du. Och kärleken för oss samma. En man, en kvinna har sin egen värld. För kärskap, för stöd och för glädje. Ta min hand, så följer vi vägen. Genom regn och sol är jag till. Vi tar med oss den gyllene regn. Och först fram av en viskande vind. Idag är det bara du och jag. Idag är det bara jag är du. Och kärleken för oss alla. Tack, tack. Kärleken före oss samman. Mm. Nya toner från Ulf Lundell. Ja, kanske det. Men kanske bara inte så... Vem är låten skriven till? Ja, det här är ju en bröllopssång, va? Mm. Så att jag har faktiskt skrivit den här till en god vän som gifte sig en gång i tiden. Och den spelades på hans bröllop, men... Den är väl skrivna till alla som är så romantiska som har lust att gå och gifta sig. Och det har du gjort alldeles nyligen. Ja, så romantisk är jag. Så romantisk är du, ja. Nya toner, på sätt och vis ett nytt kapitel skriver du i livet. Ett nytt äktenskap. Är det en ny Ulf Lundell också? Ja, jag vet inte. Det där är ju... Nytt och nytt och nytt. Man kan inte helt byta skepnad såklart, men... Men det är ett nytt kapitel. Ja, det är en ny dag imorgon också om man säger så. Men det är väl ett nytt kapitel, antar jag. En ny människa på väg, ett nytt barn ska du ha också. Du ska bli pappa för fjärde gången. Mm. När är det ska ske? Det ska ske i slutet av januari. I din nya bok så skriver du om... Att du egentligen redan har träffat det där barnet. Jag tyckte det var fint beskrivet. Jaha. Ja. Kan du berätta hur det var att träffa honom eller henne? Ja, det var ju alltså på ultraljud då. Mm. Ja, hur såg barnet ut? Ja, det vet man ju inte riktigt, va? Men det var ju där i alla fall. Det vinkade till dig, tycker ja, jag. Du, jo, det såg du har ut fått så en hälsning. Ja. Mm.
Alltså din nya bok som kommer ut i övermorgon. Den heter En varg söker sin flock. Mm. Det är en ganska omfattande berättelse där du talar om ditt eget liv och generöst delar med dig av både smärta och glädjeämnen. Mm. Det mest fasansfulla i boken, som jag upplever i alla fall, det är din berättelse om ditt supande. Men det är samtidigt en hoppfull berättelse därför att du har tagit dig ur supandet. Du har varit nykter i 2 år. Mm. Visste du att du höll på att supa ihjäl dig egentligen? Nej, det visste jag inte. Det vet man inte. Jag menar, jag vaknade i trappuppgångar och i rännsten faktiskt. Och överallt. Och gjorde de mest konstiga saker. Men jag tyckte det inte var något normalt med det. Jag tyckte det var ett ganska normalt sätt att leva mitt liv. Mm. Jag hade ingen koll alls på vad jag höll på med helt enkelt. Det är väl så. Hur illa det än var det som du ser det nu? Ja, mycket illa det än tror jag. Det vill säga att jag drack ju kopiöst, det var ändå jag gjorde i stort sett. Du kunde inte arbeta, du kunde inte göra musik, inte skriva. Ja, jag släppte ju ogärna det där, för jag visste ju det. Jag har alltid känt att om jag slutar arbeta så då är det kört alltså. Mm. Så att jag försökte göra det hela tiden. Med blandat resultat får jag väl säga. Dessutom så tror jag började delegera ut helt saker och ting. Jag övergav kontrollen över det jag höll på med rätt mycket. I din bok så skriver du att du tror att du har super bort mellan 1,5 och 2 miljoner kronor. Ja. Det har du gjort. Det är ja, mycket. Det har jag nog gjort, ja. Mm. För att det är väl så det blir. Mm. Då får man ju räkna med alla excesser som man tar sig för och ställer till med och roar sig med när man krökar vilt. Och mm. Då, det ingår ju också i krökandet, va? Man måste ju ha ganska respektlös eller varför inte fraktfullt för förhållande till pengar. Annars går det inte. Mm. Men du hamnade genom änglars försorg på ett behandlingshem i Roslagen i 5 veckor. Mm. Och vad betyder det för dig? Ja, det var nog kanske det mest... Det finns ju vissa såna här saker som händer i ens liv som ändrar kursen totalt. Va? Det där var väl en sån sak. Det var väldigt omfattande. Alltså. Och oerhört märkligt, mäktigt och fint. Mm. Så att det... Ja, jag fick var det en omvändelse för dig? Ja, det var ju, jag fick ju ställa mig helt naken på botten liksom och säga här är jag liksom. Mm. Det finns inga spel och finns inga masker att hålla upp längre. Utan nu fick jag liksom dra upp allt det här då framför mig. Och det var en befrielse, det var oerhört skönt att få göra det. Och få säga inför sin grupp då, man sitter i grupper där, att så här är jag. Mm. Såna var vi allihop. Och från botten så finns det bara en väg, nämligen uppåt. Ja, jo, det är ju då det goda med den här behandlingsformen. Att man slår i botten och sen får man verkligen klart för sig att det är bra med det. Nu går vi uppåt istället. I din bok så skriver du ganska ofta om Gud. Du säger att du ber Gud att hjälpa dig att hitta sanningen och det rätta och göra någonting bra. Mm. Har du fått något svar? Hjälper han dig? Ja... Bön tror jag hjälper. Det är ju en underskattad metod för att komma någon vart. Så. Du ber nu? Ja, inte just nu. Nej, men nu för tiden. Ja, jag har ju lärt mig göra det för att i mitt liv har jag väl ansett att det här med bön, det är ju, har ju varit oerhört corny nästan. Sådär. Man har åkt förbi berghällar när man är ute på vägen och man ser Gud hör bön och allt det där är vårt skrattretande och så. Men... Varför inte pröva det? Det är, det är väl en väg att få en gudsrelation. Du har den nu tycker du? Ja, den är inte så där helt slipad, men den är väl som försök till i alla fall. Du skriver också i din bok att för att växa så måste man gå på det som man är mest rädd för. Mm. Ja, nej, men varför det... Varför måste man det? Jo, för att... jag är rädd för väldigt mycket saker. Jag tror att rädsla och skuld är mina värsta fiender och många människors värsta fiender.
antingen kan man ju då vara skiträdd och gå omkring och känna skuld, eller också så kan man göra då som man kan göra faktiskt som människa. Man kan vända på det här då och använda rädslan som ett medel att komma någon vart då. Du fyller 40 år på måndag. Mm. Och ett nytt decennium börjar i ditt liv. Ja. Vad tänker du då ta i tur med? Vad är du mest rädd för av allt? Ja. Nu ska lida ditt eget råd. Ja, jag vet inte riktigt vad jag är mest rädd för, men jag vet inte det. Det finns mycket, va. Det är fått nytt barn, resor och alltid skrämt mig, så därför så måste jag nog resa mer än vad jag har gjort. Jag vet inte riktigt. Det är blankt för mig. Det blir spännande. Men att fylla 40, känns det? Ja, nu när man ska göra det så börjar jag känna mig som 40 helt plötsligt. Det är en ganska märklig känsla att jag har blivit 40 år. Det låter mycket. En mogen man stod i recensionen av din senaste LP. Är du en mogen man? Ja, jag kanske har mognat en del i alla fall. Under de senaste 2 åren har jag börjat förstå vad mognad är. Att ta ansvar för mitt eget liv, mitt eget beteende och min egen ruljans. Och våga vara mig själv, va? Mer än vad jag var förut. Så att det är på väg i alla fall. Men det är mycket barn kvar, märkt. Och yngling också.